mitt namn är Annika Sjö och i dagsläget så är jag en hobbylöpare. Men jag vill ha hjälp att springa mer effektivt och mer smärtfritt och därför har jag tagit hjälp av den bästa. Och tillsammans med Annika så kommer jag att bjuda på övningar för att bli starkare löpare, för att bli en stabilare löpare och för att bli en snabbare löpare. Så häng med! Som löpare har du mycket att vinna på att hela tiden rikta kraften framåt. Och vi tjejer har ofta tendensen till att armarna pendlar mycket sidled och att tuttarna flänger fram och tillbaka. Så nu ska Annika få en uppgift där hon ska träna på att stabilisera bålen och att bröstkorgen hela tiden ska peka framåt. Så hon ställer sig med pistol, fäller upp tummarna och hittar siktet. Först ska vi bara jogga på stället. Hålla kvar siktet. Och sen ska vi testa att också ta oss framåt och hålla kvar siktet på samma punkt hela tiden. Svårt! Jättesvårt! Men det här är ett väldigt bra sätt att inte hamna så forcerat med stabiliteten i att spänna magen, utan att stabiliteten hamnar i starka skulderblad, starka axlar och man faktiskt vågar öppna upp bröstkorgen och inte hålla emot här nere.